SKTV idag i industriområdet i La Campana. Jag sitter med Johan Wahlström. Hej Johan. Hej, kul att träffa dig. Det är en fantastisk studio du har. Tack ska du ha, trivs bra här. Du är säkert den konstnären som är mest aktiv inom i alla fall svensk kolonin i Spanien och du har en väldigt stor produktion. Ja, jag är ganska manisk när det gäller att måla, så jag målar ju varje dag när jag inte är ute och reser och producerar mycket. Jag har en filosofi om att sättet att marknadsföra sin konst är att producera mycket så att den kommer ut till höger och vänster. Okej. Du har senaste åren hittat ett tema också som har blivit väldigt känt, inte bara här i Spanien men även för du har varit på utställningar i andra delar av världen, intressant. Ja, jag har haft förmånen att de senaste åren haft utställningar i USA, New York framförallt och runt om i Europa, i väldigt många länder i Europa kan jag säga. Okej, det är temat det är då It's Boring to Die. Ja, just det, det stämmer. Allt jag målar ingår i det temat It's Boring to Die och alla mina utställningar, åtminstone solutställningar, heter då It's Boring to Die och under det temat så har jag sedan mängder av dukar som ingår i det hela. Okej. Och Sverige också eller? Ja, jag har just nu en pågående utställning i Malmö hos Galleri Rönnqvist. Rönnqvist som ligger i Gamla stan precis nära Lilla torg i Malmö då, som öppnade 15 februari och håller på till mitten av mars. Okej. Du har ju konstnär till yrket, att du lever på det här. Ja, det gör jag i huvudsak. Ja. Jag gör lite design av hattar också, men i övrigt merparten av min inkomst kommer från mitt måleri. Ja. Spännande. Så du måste hålla dig produktiv och du får inte hamna i några svackor eller att du hamnar i någon inspirationsproblem eller liknande? Nej, men det finns ju så mycket, att måla om. Jag försöker berätta små enkla historier i mitt måleri om den tid och den värld vi lever i idag. Dagens samhälle helt enkelt. Har du själv för favoriter inom samtidskonsten? Ja, ska jag säga. En av mina stora hjältar är Basquiat. Och går man lite längre tillbaka i tiden så är Paul Klee en stor inspiration för mig. Ja, man kan ju se lite Basquiat-inspiration. Ja, och fransmannen Dubuffet också. Ja, verkligen. Ja, tack ska du ha. Tack ska du själv ha. Ja, duken som jag står framför här nu, den heter Waiting for Godot, baserat på den gamla boken och teaterpjäsen utav Beckett. Och den här målade jag hösten 2013. Den är 3,5 meter bred gånger 2,2 hög. Och idén med tavlan är just det här att det är så många av oss som väntar och väntar. Och till slut så blir det förstås ingenting i många fall. Och i min lite skruvade hjärna så tycker jag så här, istället för vänta så gör och lev det vi drömmer för så gott det går och ta hand om den lilla tid vi har idag. Istället för att försöka vänta på någonting bättre som med stor sannolikhet kanske inte alltid kommer. So, waiting for Godot.